Hösten 1972 kom Vosa och besökte sitt gamla hem. Hon åkte långt och nu skulle hon vara med mormor och mig i en hel månad. Att hon skulle komma skapade spänning och nyfikenhet hos många av våra grannar. Inte minst var mormor och jag nyfikna på vem Vasa skulle komma med. En tidig morgon när bilen anlände stod jag redan utanför. Vosa kom i en liten fin bil av nyare årsmodell. Jag var den enda som vågade gå ut för att möta henne. När jag såg henne genom bilrutan såg hon så annorlunda ut och jag hade aldrig tidigare sett henne vara så vacker. Bra längre stod jag bredvid bilen och väntade att någon av dem skulle komma ut. När dörren öppnades och Vosa kom ut slängde jag mig i hennes famn. Mina händer klamrade sig fast runt henne och jag kände hur hela min kropp skakade. En stund senare lyckades vi alla bekanta oss med varandra. Redan innan Vosa kom förberedde jag mig för att berätta en del saker som jag gick och bar på. Allra först erbjöd jag mig att ta hand om bilen hon kom med. Bilen skulle jag städa rent och tvätta utvändigt. Som ung, naiv och barnslig ville jag även visa våra grannar att jag körde en vacker bil. Bil hade jag kört tidigare då en av våra grannars flickor var i sällskap med en man som kom från utlandet. Brodern till henne fick oftast låna bilen och vi körde runt i full fart. Nu när Vosa och Ice kom förväntade jag mig se honom vara annorlunda. Han var långsmal, vackert klädd i en mörkblå kavaj och sade inget. Det enda jag hörde honom säga var tacka för min erbjudandet. När vi alla kom in kom Vosa med bilnycklarna och jag körde iväg. Ganska snart förstod jag att hon gav mig nycklarna utan att Ice visste om det. En gata längre bort fanns en gatupump där människorna i vårt kvarter gick för att hämta sitt dricksvatten. När jag körde bilen fram till pumpen stängde jag av motor och stod stilla längre. Jag putsade och tvättade hela bilen. Sen körde jag tillbaka samma väg. Att köra hem gick något fortare och det spann bra i däcken. Allt det där gjorde inte saken bättre då grusvägen jag körde på gjorde bilen lika skitig som tidigare. När jag kom tillbaka och bilen stod på samma plats stod Ice vid dörren redan och väntade. Han stod och tittade förvånat på mig. Det som förvarnade honom mest var att jag själv hade kört bilen. Det var roligt att träffa Vosa då hon och jag inte hade setts på ett helt år. Jag hade saknat henne sedan hon åkte. Nu ville jag berätta om livet jag levde med mormor och allt som hänt efter att hon lämnade vårt hem. Jag ville berätta om dagarna hos mormor efter att mamma gått bort. Trots att Vosa och jag inte träffats på ett tag kände jag att hon var den enda jag kunde prata med. När Vosa stod vänd mot de andra viskade jag till henne en dom så att orden aldrig tog slut. När jag berättat en liten del av allt sade jag till henne. Vosa, jag vill åka med er, för det liv jag idag lever är inget liv jag önskar mig. Kort efter att jag sade det såg jag hur Vosa tittade på mig med en undrande blick. När hon bara stod och tittade på mig tvivlade jag på att hon förstod det jag berättade. Vosa stod mig alltid närmast och vi två kunde prata om allt. Det jag berättade för henne var saker jag inte vågade säga till mormor. När jag tystnade helt, sade hon. Seliko, jag måste få fråga Ice ifall han tillåter dig åka med oss. Hon tystnade men även jag stod tyst. Jag blev tveksam allt mer om Ice skulle förstå sig på ett ensamt tonårsbarn. Dag efter dag gick jag ovetande på vad de två kommer överens om. Efter att Vosa talat med Ice och fått bekräftat att jag fick åka med gick min dröm i uppfyllelse. Vi packade våra grejer och saker vi skulle ha med oss. Dagen därpå stod vi alla samlade för att ta farväl av mormor. Jag tog genast plats i baksätet. Ice kom och satte sig bakom ratten och bilen körde iväg. Jag tittade ut genom fönstret för att se de allra sista bilderna av Zagreb, en stad som jag numera hatade och lämnade för gott. När jag fundersam satt i bilen längst bak påmindes jag om allt jag samlat på mig under åren. En liten del av det fick plats och fick följa med mig. Jag ville bära med mig bilderna av Zagreb och stadens vackra byggnader så som historien skapade. Vägen vi körde var kantrad av ett stort antal vägskyltar. Ju längre bort vi kom desto mer olikt hemmet var allt jag såg sig likt.
Vi upplevde många olika väderlekar och bilen fortsatte att köra igenom land efter land. Ibland stannade vi på en del rastplatser för att ta oss en bensträckare och vila. De gånger bilen stannade ville jag genast gå ut. Jag kände hur allt i min kropp stelnade. Mina ben domnade i trängseln bland väskor och saker vi tog med. En gång när bilen stannade sade Vosa: "Selko, håll dig lugn. Det är bara en vägtull vi passerar." När vi reste ett tag somnade jag till och när jag vaknade dök ännu en ny händelse upp. Under större delen av vår resa kände jag mig trött. Det som mest tröttade ut mig och höll mig vaken var alla de nya upptäckterna under resans gång. Efter en lång dags resa stod vår bil plötsligen vid en hamn. En båt låg ankrad och kort efter körde Ice ombord. När han körde in i båten, upp på en bilramp och ett par våningar upp skakade hela bilen. Det slog och skramlade och snart var vi högs uppe. Vi kom ombord på båten Vosa berättat om. Aldrig tidigare har jag hört talas om att det finns så stora båtar och att de tog ombord bilar, lastbilar och tågvagnar av olika slag. Därefter lämnade vi bilen och alla tog hissen ner. Där fanns affärer och barer och en korridor med ett stort upplyst akvarium full av färgglada fiskar som simmade omkring. Jag kände mig som om jag befann mig i en overklig värld, ett slags stad full av märkliga människor. På nedre plan i en kafeteria satte jag mig i en soffa vid ett av borden medan Vosa gick iväg. Hon gick för att köpa något åt oss alla. När jag kastade ett öga ut mot havet upptäckte jag att vår båt lämnade hamnen. Då undrade jag hur vår resa skulle sluta. Det tog inte lång tid för båten att komma in i hamn. Alla som haft bilar parkerade på däck satt förberedda och väntade på att släppas ut. Ice startade bilen och kort efter körde han iväg bakom bilarna vi haft framför oss. När jag lutade mig en aning fram såg jag 2 uniformerade män som stod vid en blå skylt med en ikriven text Sverige. I det ögonblicket trodde jag att all vår resa tog slut. Kort efter fortsatte bilen att rulla någon timme till. Ytterligare en gång stannade vi för då hade bensinen tagit slut. Denna gång stod bilen stilla längre och Vosa gick iväg för att köpa något till oss alla. Ice och jag satt med våra fönster öppna och jag glodde nyfiket runt. De nya människor jag såg och hörde tala utanför talade ett konstigt språk. Det var sådan jag fokuserat på så att jag vissa gånger inte hörde Ice tala till mig. Bara kort efter kom Vosa med nävarna fulla med korv åt alla. "Ta det Selko", sade hon. Den smala korven som hon räckte fram till mig var lik den vi har i Zagreb, men smaken var annorlunda. Även senapen var olik den vi har hemma. Den var sötare och något vattnig så att hela korven dränktes. Vi fortsatte vår resa och bilen stannade på nytt, inte långt ifrån den mack där vi tvingades att tanka. När jag nyfiket såg mig omkring såg jag stora 3-våningshus med röda balkonger och genast förstod jag att vår resa var slut. Vi hjälptes åt att tömma bilen. En del ungdomar samlades runt omkring. Nyfikna blickar undrade vem den nyanlända gästen var. Alla verkade vilja hälsa. Trots att jag själv var nyfiken förstod jag inget av det de pratade om. Det tog inte lång tid förrän bilen blev tömd. Grejerna som låg utspridda runt omkring hjälptes vi alla åt att bära. Min nyfikenhet höll mig vaken till långt in på natten. Jag gick runt, tittade på allt i Vosas hem och såg hur välordnat det var. Det fanns ingen fukt på väggarna och bostaden hade värme. Ganska snart fick jag ett eget rum att sova i med en hög säng, sådan jag aldrig tidigare hade sett. Tröttheten jag samlat på mig under resans gång vann över mig och jag föll i sömn. När morgonljuset smög sig mellan gardinerna var Vosa redan vaken. Jag såg henne gå runt och duka fram frukost åt oss alla. Inte långt efter satt vi alla samlade vid frukostbordet i ett hem jag aldrig kunnat föreställa mig. Det fanns allt att äta denna morgon. Först av alla tog jag miggen av brödskivorna och lade den på tallriken framför mig. Även brödet smakade annorlunda än det mormodern vanligen köpte. Det var sötare, något mjukare än alla bröd jag tidigare smakat. Hunger som allt mer kom blev större än någon av dagarna med mormor.
Oförskämt tog jag en brödskiva till och jag plockade åt mig mycket av det läckra som fanns på bordet framför mig och jag tänkte, jag ska aldrig mer vara hungrig. Dagen därpå började mitt nya liv. För det mesta satt jag ensam hemma när Vosa och Ice gick till sina jobb. När jag blev ensam på dagarna stod jag ofta i vårt köksfönster och tittade neråt. Jag var nyfiken på ungdomar som lekte utanför. En dag när jag stod i fönstret uppmärksammade jag en tjej som nyfiket stirrade upp mot mig. Hon var vacker och väckte all min nyfikenhet. Ibland tog jag mig ut för att få träffa henne och vi träffades allt mer. Jag ansträngde mig verkligen för att försöka förstå henne. De gånger jag gick ut gjorde jag det i smyg, för när Vosa kom hem var det inte tillåtet att vara ute längre. Jag började känna mig förtryckt av Vosa. Det var en tid då jag i likhet med andra jämnåriga barn ville leva ut min kvarvarande barndom. När det gått en månad av min vistelse hos Vosa lyckades jag bekanta mig med en del svenska barn. Tjejen jag ofta träffade bjöd mig hem till sitt. När jag besökte hennes hem tittade jag på ett vackert trumset hon hade hemma. Det hade någon synligt placerat i ett hörn. De gånger jag besökte hennes hem satte hon sig bakom trummorna och spelade för mig. Det var hennes sätt att imponera på mig. Jag fortsatte träffa henne. Hon oftast kom i sällskap med var en pojke ifrån mitt ursprungsland som talade samma språk som jag. De gånger jag ville sega något tolkade han åt mig. Ibland uppstod problem och många fnissar, sådant som genast gjorde mig misstänksam att min vän avsiktligt tolkade fel åt mig. Att bo hos Vosa blev tråkigare ju längre tiden gick. Jag började känna att mycket av min kvarvarande barndom gick förlorad. Vosa krävde av mig allt mer att jag utför hemsysslorna hemma som städning och en del annat. De gångerna då jag ville lyssna på Svensktoppen kom hon och stängde av radio. Allt mer stöttes jag av nya händelser som jag inte önskade mig. Mina nya vänner lyckades jag enbart träffa när Vosa var iväg och jobbade. Saker hon tillät mig göra var endast och alltid på hennes egna villkor. För det mesta fick jag vara inomhus och när hon sedan kom hem riktade hon skarpa anskalagelser mot mig. Hon tyckte att jag åt för mycket. Det sårade och kränkte mig. Hon vekade ha haft svårt att föreställa sig livet jag levt med mormor. När allt blev värre ville jag inget annat än att åka tillbaka till Zagreb. När Vosa märkte hur ledsen jag blev försökte hon trösta mig. Seliko, allt kommer att ordna sig då du får ditt uppehållstillstånd beviljad. Då kommer du att få gå i skolan och allt blir lättare, sade hon. Det dröjde inte längre före jag fått både arbetstillstånd och uppehållstillstånd beviljad av humanitära skäl. Först nu 50 år efteråt när jag skriver denna biografi begärde jag att få läsa mina papper och såg att Vosa förpliktigade sig att ta hand om mig. Nya lagar och bestämmelser sköljde Vosa dagligen över mig så att jag kände mig mer och mer förtryckt. När jag inte orkade längre ville jag inget annat än att fly. Jag började söka upp människor i min nya bekantskap när Vosa var på sitt jobb. Efter bara en månad hos Vosa kände jag mig tvungen att flytta ut. Med hjälp av vänner jag skaffade mig hittade jag jobb men även en plats att bo på. Ganska snart träffade jag en äldre man och vi började träffas allt mer. För det mesta kom han på kvällarna för även han hade ett jobb att sköta. Så småningom berättade han att han kom från Makedonien. Pekka ägde en bil och vi åkte ofta tillsammans. När helgen kom åkte vi ett par mil ut från staden till en del välbesökta dansställen och båda hade sällskap på dagarna. Det nya livet jag skaffade mig blev genast mer händelserik och allt gladare. Nu hörde jag inga anklagelser riktade mot mig och slapp allt hemarbete jag vanligen tvingades utföra i Vosas hem. Med det nya livet fick jag även möjlighet att träffa vänner så att jag lärde mig bättre svenska. Till sist tänkte jag, nu är allt över, jag ska klara mig på egen hand. Bostaden jag fick hyrde jag privat i något avskilt villaområde inte långt ifrån Vosas hem. Människor jag umgicks med på dagarna bidrog snabbt med en enkel och helt nödvändig hemutrustning så att jag kunde flytta in. Alla var beredda och ville hjälpa mig. Kort efter att jag fått en egen bostad skaffade jag mig även ett jobb.
Allra sist köpte jag mig en minicykel som var nödvändig för att jag skulle kunna jobba. Ganska snart gick jag upp på morgnarna och delade ut morgontidningar. Som barn kände jag mig stolt över att jag fick jobba. Jag var stolt att jag redan som 16-åring fick tjäna egna pengar. Första dagen på jobbet tilldelades jag en postväska av min arbetsgivare. Den blå plastväska delad på mitten band jag stadigt fast bak på pakethållaren. När flesta människor låg och sov i vår stad gick jag upp på morgnarna. Det var en tid när tidningarna skulle hämtas. Det rådde hård vinter och jag frös medan jag cyklade. Ganska snart dök det upp en del svårigheter. Jag började få allt mer klagomål då jag råkade dela ut fel tidning till fel abonnent. Det gick så långt att jag till sist inte fick jobba mer. När jag blev utan jobb kom det svåra livet och hyrorna lade sig på hög. Det nya livet jag skaffade mig blev plötsligt surt och komplicerat. Till sist gick det så långt att jag saknade pengar att köpa mat och då sökte jag mig till vänner för att äta. När 3 hyror förblev obetalda kom räkningen. Det enda jag ägde var min moped som jag köpte av en vän och den stod parkerad utanför. Mopeden var egentligen min stora barndomsglädje, det tonåringar vanligen drömmer om. En tidig morgon knackade någon på min ytterdörr. Jag låg och sov i min iskalla säng. Strömmen var bortkopplad från lägenheten eftersom jag inte betalt hyran. Huset jag bodde i skulle rivas och jag undrade vad mer som skulle hända. Samma morgon dök upp en man och med sin mörka skarpa röst frågade: "Har du inte flyttat?" I det ögonblicket blev jag rädd för hans ilskna ögon som stirrade mot mig. Helt förvirrad försökte jag att hitta jackan för att fly ut. Mopeden stod lutat mot huset och med den tvingades jag ge mig iväg. Snön som hade lagt sig i stora drivor vid vägkanten hindrade mig från att fly ut på gatan. Just då visste jag inte ifall jag skulle hitta en plats att ta mig till, för något nytt hem hade jag inte. Det var svår tid. Denna dag gjorde jag mig av med mopeden, ett sätt att få pengarna att räcka till. En kompis jag snabbt sökte upp erbjöd sig köpa den. På så sätt fick jag några 10. Ganska snart hämtade jag min cykel och cyklade mållöst runt. Trots att jag blev bortkörd från mitt hem fortsatte jag att besöka huset i ett par dagar till. Rädd, nerkyld och full av tårar satte jag mig på min kalla och kvarlämnade säng. En del konstiga tankar kom. Jag mindes att någon av vännerna berättat att det fanns hjälp att få. När lugnet inom mig lade sig mindes jag telefonnummer och jag ringde Växjö akutmottagning för att berätta att jag tog en del tabletter. Genom att göra så hoppades jag kunna få någon att inse och förstå att livet jag just gick igenom blev för svår att hantera. Det var min sista desperata försök att rupa på hjälp. Bara kort efter att jag slagit numret hörde jag en kvinna tala. "Ja, hallå, vad har inträffat?" "Jag tog tabletter och mår inte bra", sade jag. "Vad var det för tabletter du tog?" frågade samma kvinna. Då svarade jag: "Det var Alvedon." "Hur många av dem har du tagit?" frågade hon på nytt. "En hel förpackning", svarade jag bestämt, helt i hopp om att det ska vara tillräckligt för ett omhändertagande. Då svarade hon: "Blir du inte illamående? Det verkade inte vara farligt. Vila en stund." Genom att komma in på sjukhuset hoppades jag få viss trygghet, kanske mat eller övernattning, men jag lyckades inte. Samtal avslutades och jag tänkte: varför frågar hon inte hur gammal jag är? Nu när jag misslyckades som mitt sista desperata försök att rätta till livet tappade jag tilltron till alla men även livslust att gå vidare. Trots allt det obehagliga fortsatte jag leva med en del övernattningar i olika soprum och tvättstugor. När jag kom in i en tvättstuga lade jag mig i ett torskåp för det var där värmen höll sig kvar. Det hände att någon kom och jag blev upptäckt. Ett sådant oförväntat besök tvingade mig att fly och söka övernattning någon annanstans. Ibland lade jag mig i ett soprum som de flesta hyreshus vanligen har utanför.
De gånger jag lyckades somna kom min rädsla att någon kunde komma och störas av min närvaro och tillkalla polis. Nu i efterhand förstår jag att om någon upptäckt mig kunde det ha förändrat mitt liv till något bättre. Jag bad aldrig morbror att få bo hos honom och hans familj då han ansåg att jag bar på ett annat efternamn som inte tillhörde hans familj. Det var ett sätt att ge mig skuld för saker pappa gjorde mot hans syster. I min korta barndom i vårt gemensamma hem hos mormor tvingas jag idag att minnas ord han ofta kallade mig. Han hittade på en del öknamn som jag blev tillkallad och det skapade ångest inom mig. När jag blev ledsen log han mot mig och bara fortsatte att gå runt i hemmet. Nu bestämde jag mig fly. Fly långt bort från alla människor och problem. Som ung och bostadslös var jag fylld av ångest och bitter på livet så att jag inte ville leva mer. Mitt fortsatta liv blev inget liv jag önskade mig eller förväntade mig. Språket hade jag inte lärt mig helt för att kunna förstå människornas resonemang och allt jag mötte runt omkring. Livet blev obekant med en meningslös tillvaro. För att få tag på något att äta gick jag och snattade i affärer. Ett och annat av det jag snattat sålde jag för att få tag på kontanter. Under de år som gick påträffade jag människor med problem. Nu var jag själv en av dem. Innan jag kom till mitt nya land kände jag aldrig hur det var att inte ha ett hem. Jag såg även tillbaka på livet jag haft med mormor. En morgon lyckades jag få tag på lite pengar och för dem skulle jag köpa mig en tågbiljett. Jag bestämde mig för att åka till Stockholm för någon berättade att det fanns jobb, men även bra möjligheter att bo. Det var en lång och mödosam väg för en ung människa att ge sig ut på turné. Redan i förväg föreställde jag mig för att Storsholm var en stad lik den jag växte upp i. Inte heller anade jag något eller visste hur Stockholms centralstation såg ut och vad det var för människor jag skulle möta. Samma dag, bara 5 timmar senare, befann jag mig bland konstiga människor i rusningstrafik på Stockholms centralstation. I all min förvirring upptäckte jag ett litet järnvägscafé där jag gick och satte mig. Jag var trött och sliten och kroppen höll på att säcka ihop. Mina dagar och nätter tagit ut mig rejält. När jag såg mig omkring såg jag människor överallt. En del satt på sofforna längs korridoren. En äldre ovårdad man låg på en av sofforna och resenärer som gick förbi honom berördes inte. En del resenärer stod stilla och försökte att läsa av avgångstiderna på en informationstavla inte långt ifrån mig. Bland alla var en del som kom för att slå sig till ro, värma sig med en kopp kaffe. I fickorna hade jag en del mynt som genast kom till användning. Inne i kafeterian kände jag lukt av kaffet så jag fick stark smak i munnen. Just då ville jag inget annat än att sitta, stilla mig till ro och hitta på något. När jag satte mig vid ett av bord på en av stolarna tittade jag nyfiket runt. Oro steg inom mig då jag tänkte på var jag skulle sova. Livet kändes overkligt och jag frågade mig själv, vad är det för värld jag kommit till? Då kom hemlängtan och jag undrade hur en människa som inte har något hem kan ha en hemlängtan. En stund tröstade mig själen som att någon sa att jag inte behövde vara orolig för jag låg inte någon till last. När jag satt i kafeterian får jag runt med blicken. Jag upptäckte en del tidningar stod på en hylla och jag köpte en av dem. Tidningen jag köpte lät jag ligga först ett tag framför mig. På framsidan högst upp såg jag stod gula sidorna. Något som förvånade mig för någon gul färg såg jag inte. Därefter såg jag annonser och hoppades att hitta mig ett jobb. En av annonserna verkade intressant. Ett bageri sökte efter en paketerare och jag tänkte, det passar mig helt perfekt. Plötsligen kände jag lugnet komma och jag såg på livet med optimism. Det som mest förvånade mig av alla annonser arbetsgivarna lade ut var att ingen arbetsgivare krävde utbildning eller erfarenhet av de jobb man erbjöd. Uppmärksammad tittade jag runt att ingen såg mig före jag rev av annonsen och pappret stoppade i en av mina byxfickor. Då ingen såg mig lämnade jag platsen. Trots all min förvirring kände jag ändå att mina problem plötsligt blev lösta och nu var det bråttom. Inte långt efter att jag lämnade platsen stannade jag på nytt. Jag hittade flera mynt i en av mina byxfickor. Då fortsatte jag att gå längs korridoren mot en inglasad kiosk för att ringa.
Människorna knuffade på mig så jag allt mer tvingades flytta sidledes. Trots mycket obehag lyckades jag ändå komma fram till den lediga inglasade telefonkiosken som jag ringde ifrån. Det tog en bra stund innan någon svarade. En trevlig man inledde samtal och konversation var igång. Jag var rädd för att arbetsgivaren skulle störas av mitt enkla språk, språket jag inte fullt ut lärde mig. Innan vi avslutade samtalet erbjöd jag mig ett besök på bageriet med en adress och då tänkte jag, hur ska jag hitta dit? Förvirrad lämnade jag centralstationen och fortsatte att gå längs med gatorna, förbi hus och bland okänt folk total oviss om var jag befann mig. Ju längre jag gick upptäckte jag att jag var på en och samma plats. Plötsligt stod jag överraskad vid den omtalade plattan och själva tunnelbans stationsentré. Människor med sociala problem rörde sig runt omkring. Missbrukarna jag för första gången mötte fick mig att känna mig som om jag befann mig i en overklig värld. De stod överallt flaxande med sina armar. En del gjorde affärer. Genast förstod jag att jag kommit till en plats där samhällsutslagna, men även de som inte har ett hem samlades över natten. Då blev jag rädd i allt det främmande och jag tvingades tänka kring allt jag gjorde. Inget skulle vara värre än att hamna i trubbel, tänkte jag. Helt ursinnig försökte jag hitta bageriet, men upptäckte att jag ännu en gång stod på en och samma plats. Det var där hela min vandring började. Jag fortsatte leta men tvingades till sist fråga en förbipasserande om vägen. Då stannade jag en man och frågade. Ursäkta mig, vet ni var Birkagatan 20 ligger? Jag ska till Reinholms bageri, sade jag. Det ligger där sade mannen. Samtidigt som han visade med handen vart jag ska gå. Efter ett tag lyckades jag att hitta bageriet. Förundransvärt stod jag plötsligen vid ingången och mötte en man som stod utanför. Då blev jag övertygad om att det var honom jag talat med i telefon. När vi började prata med varandra verkade han vara glad och han talade oavbrutet. Efter ett kort möte och ett enkelt samtal erbjöd han mig att stanna. Till sist sade han, vi har arbetskläder till dig, byt om och börja jobba. När han sade det tittade jag förvånat på honom. Då tvingades han fråga mig, vill du börja idag? Du kan stanna, börja, sätt igång, sade han helt övertygad om att jag skulle godta hans erbjudande. Trots att jag var sliten och något ovårdad verkade han inte ha märkt något av det. Själv var jag glad att jag funnit mig ett jobb, men trötthet och oro över vad jag skulle sova därefter lämnade mig inte. Till sist bestämde jag mig och lovade honom att komma på morgonen. Ganska snart skildes vi åt, skakade hand och båda vekade vara nöjda. När jag lämnade platsen kretsade mycket av mina tankar kring jobbet jag just fått. Glädjen kom och den överrumpade hela mig. Svårast i det ögonblick var att än en gång och på nytt orientera mig, hitta tillbaka till centralstationen. Nu tvingades jag återvända till en plats där all min jakt efter jobb började. Förvirrad men envist fortsatte jag att gå längs gatorna. I all min tröttsamma vandring grubblade jag över var jag skulle bo. Under min ovissa vandring mörknade himlen. Jag blev allt mer trött men väl bekant med gatorna. På min vandring mötte jag många lustiga typer av människor, de som likt mig inte hade ett hem. En del jag mötte tittade nyfiket på mig som om de undrade vart jag var på väg. När benen under mig inte längre orkade att bära min kropp tvingades jag återvända till centralstationen där jag själv blev en av de skumma typerna. När jag återvänt och kom in på centralstationen upptäckte jag flertalet äldre män stod vid staketet formad som en ring. En del tittade på mig när jag gick förbi. Alla de gångerna jag tvingades passera platsen kände jag obehag. Denna kväll var en av mina längsta kvällar. Jag gick mållöst fram och tillbaka uttitad av konstiga typer vid ringen. När krafterna i mig tog slut satte jag mig ner på en soffa för att vila. Tiden gick snabbt och centralstationen utrymdes och människor gick ut. Även jag blev avvisad och fick lämna platsen. När jag stod utanför såg jag en del utsatta men stod kvar vid ingången. De väntade på kasinogäster i hopp om att få tigga till sig en och annan slant. De som lyckades få något försvann hastigt.
Själv hade jag ingen plats att ta mig till och fortsatte mållöst att gå runt i staden. Bara en kort stund efter, en bit längre bort, upptäckte jag att nattöppet fick med gäster som satt rödbelysta i rummet innanför. Det var vandrarna från centralstationen, men även de som jobbade natt. Det var märkt och tiden gick sakta. Ju längre tiden gick kände jag mig mer och mer trött. När klockan närmade sig 3 på morgonen var det fortfarande mörkt. Då gav jag mig stelt iväg och drog benen efter mig. Nu kände jag att det skulle bli lättare att hitta bageriet. Efter en stund upptäckte jag att jag var nära den plats där min första arbetsdag skulle börja. Inne på gården, något avskilt bakom ett gammalt hus, var det upplyst redan. En del kvinnor var på plats och packade bröd i små fyrkantiga lådor. Jag hälsade på alla och snart var även jag igång. När mina lådor blev fulla och klara tog jag ut dem till bilarna och lastade in allt för vidare transport. Runt mig luktade det så gott att hungern i hela mig steg. Ibland tog jag mig ett och annat wienerbröd, men endast när ingen såg mig. Redan min första arbetsdag lärde jag mig vad en del ställen i staden heter. Det var namn som vanligen stod skrivna utanpå paketeringslådorna. Mycket av brödet jag packade skulle till redarummet, ett välbesökt dygnet runt fik som ansågs vara en av våra stora kunder. När jag upptäckte just det namnet tänkte jag genast. Det var där min natt tog slut innan jag kom hit. När jag avslutade mitt första arbetspass plockade jag ihop det jag kom med i en plastkasse och gick vidare till centralstationen. Stationen var redan öppen och tågtrafiken var igång. Mycket av min dag gick åt att sitta där och när natten kom och platsen var på väg att utrymmas fortsatte jag att gå vidare till redarummet. Jag skulle invänta att mitt nästa pass skulle börja. Andra natten på jobbet var obeskrivligt tung. Jag var sliten och trött men stannade ändå kvar. I min nyfunna bekantskapskrets berättade någon att det fanns ett socialkontor där bostadslösa fick hjälp. Kvinnan jag talade med gav mig ett telefonnummer som jag kunde ringa. När jag avslutade mitt andra arbetspass återvände jag till centralstationen för att på nytt leta upp telefonkiosken där jag tidigare ringt ifrån. Denna gång var det lättare att hitta den och efter ett par signaler svarade en kvinna. Vad kan jag hjälpa dig med? Och jag svarade. Jag har ingenstans att övernatta. Jag ska jobba tidigt på morgonen. Då sa det samma kvinna. Det vi kan erbjuda dig är ett ungdomshärbärge. Vet du vad detta är och var det finns? Det enkla beskrivning hon gav mig fick mig genast att undra ifall jag någonsin kommer att hitta dit. Inte heller förstod jag vad det var för ställe hon hänvisade mig till. Vad själva namnet härbärge innebar har jag aldrig hört talas om. Efter en del letande staden runt hittade jag platsen. Plötsligt stod jag utanför ett hus bevakat av kameror. Bara kort efter att jag ringde på dörrklockan utanför öppnade en medelålders kvinna. Oberörd och tyst stod hon och bara blängde på mig och jag undrade ifall jag kommit rätt. Då frågade hon. Är det något jag kan hjälpa dig med? Och jag svarade. Jag har blivit hänvisad att komma till er. Jag ska arbeta tidigt på morgonen och behöver vila en stund. Av blicken hon gav mig verkade hon haft svårt att förstå att en ung människa som jag saknade ett hem. Till sist släpte hon in mig. Innanför ingången hörde jag människorna skrika. En del våldsamma och högljudda besökare spelade biljard så att bollarna flög lokalen runt. Någon skrek inifrån ett rum och flesta av besökarna vekade vara helt borta i sitt sinne. De var insnöade av sitt dagliga missbruk. Konstiga blickar stirrade mot mig. En del ville tala med mig och kom genast fram. I det ögonblicket kom kvinnan som tagit emot mig med en rumsnyckel. Med hennes hjälp lyckades jag slita mig loss ifrån mannen och fortsatte att gå till mitt rum. Rummet jag fick fanns en trappa upp och allt kändes lugnare. Där fanns ett skrivbord ställt i ett hörn och allt var enkelt restaurerat. Plastkassen jag släpade på med det enkla hem jag ägde slängde jag på sängen och dörren stängde jag snabbt. Jag var så trött att jag just då inte kunde tänka på något. Denna natt fick jag inte mycket sömn.
När jag bara timmar efter vaknade var det tyst överallt. Ingen vaknade lika tidigt som jag. Trots att jag fick lite sömn var jag ändå lika trött som när jag kom. Tystnaden i huset tvingade mig att tassande gå nedanför trapporna så att ingen skulle störas av mig. Då mötte jag kvinnan som tog emot mig och hon hälsade på mig. Välkommen tillbaka, sade hon. Glöm inte att komma före 8. Det var hennes sätt att påminna mig om att komma i tid för att försäkra mig en ny sängplats. Denna morgon skulle jag till bageriet för att jobba. Jag var lätt utvilad, men mitt psyke rasade helt. Efter att jag bekantade mig med de gravt skadade människorna blev jag trött på det mesta. Nu ville jag inget annat än att återvända till staden och platsen där min flykt började. Bagerijobbet jag skaffade mig trivdes jag med. Jag lyckades med på bara ett par dagar bekanta mig med nytt folk, men själen och min slitna kropp sa det ifrån. När jag lämnade härberget tänkte jag kring livet. Istället för att tänka på bageriet tänkte jag på centralstationen och gick dit. Just då ville jag endast fly tillbaka till staden där livet jag levde rasade samman. När jag stod utanför centralstationen vägrade jag att gå in. Redan vid entrén kände jag sådan avsmak att på nytt behöva besöka platsen. Även nu var allt sig likt fullt av stressiga resenärer som trängde sig i stora väntrummet. Pengarna för att köpa mig något eller en tågbiljett för att fly hade jag inte. Efter att jag satte mig på en bänk, funderandes kring livet, kom jag på en tanke. Jag går till ringen. Helt äcklad reste jag mig upp och fortsatte att gå mot männen som utmärkte sig stående vid samma plats. De stod där och underhöll varandra. Då blev även jag upptäckt. Skarpa blickar var riktade mot mig och en äldre man kom fram. Vill du följa med mig? Frågade mannen. Ja, okej, det kan jag göra, svarade jag. Vad får jag för pengar? Frågade jag. Du får 50 kronor, sa den gråhårig man och han prasslade i byxfickorna för att ta fram en sedel han redan hade förberett. Okej, gå en bit bakom mig, sade jag innan vi gick. Mannen jag mötte verkade vara övertygad om sin sak. Det verkade som att han köpt tjänster tidigare. Nu skulle han även få med sig mig hem, tänkte han. Utan att jag vände mig om en enda gång gick jag rädd och förvirrad bland resenärerna med honom bakom mig. Nu var jag på väg mot utgången. När jag kom längre in bland folket kastade jag en blick bakom mig och såg honom inte. I det ögonblicket passade jag på och stack ifrån honom. Tågbiljetten till Växjö var ordnat och livet kändes plötsligt enklare. När lugnet lade sig inom mig vände jag in för att köpa mig en tågbiljett. Då kom rädslan, tänk om han skulle hitta mig. Jag lyckades hitta en biljettlucka. På biljetten jag köpte upptäckte jag att mitt tåg skulle komma snart, så jag fortsatte gå mot perrongen. När tåget kom in på perrongen och stannade intog jag en plats i tågvagnen längst bak. Jag oroade mig för livet som väntade mig när jag kom fram. Bara 5 timmar senare anlände tåget. Jag gick av tåget och runt staden, tankfull kring det liv jag lämnade bara dagarna innan. Dag efter dag gick jag runt tills mörkret bara kom. När allt i staden tystnat sökte jag mig till olika platser för att sova. Det enda jag ägde och lämnade kvar var min minicykel parkerad på järnvägsstationen. När kvällen kom cyklade jag ut för en brant backe mot norr. Utsliten och trött tvingades jag att besöka det hus där jag för första gången haft ett eget hem. Jag var på väg för att se ifall huset jag flydde ifrån var borta eller renoverat och om någon ny hyresgäst bodde där. Det smål till och en bil körde på mig bakifrån så jag trillade ner och blev liggande på marken. Dagen efter vaknade jag inne i en sjukhushiss. När jag tittade upp från sängen såg jag glada människor. Det lyste oerhörd glödje i de vitklädda människornas ansikten som var runt mig. De upptäckte att jag vaknat efter olyckan. Dagarna efter att jag vaknade låg jag i ett observationsrum. Runt mig var det fullt av maskiner och monitorer. En del vänner kom och besökte mig. Just då såg jag att jag hade vänner. Det var mina svenska vänner som jag i mitt nya liv lyckades bekanta mig med. Mitt ansikte var inte vackert av skadorna jag åtdragit mig vid olyckan.
Kinderna på båda sidor var uppsvullna och blodspår syntes överallt. Svårast just då var att se sig själv i en spegel de gånger jag tvingades att besöka toaletten. I allt det där undrade jag om jag någon gång skulle bli av med de skadorna. När läkaren kom på sin morgonrunda passade jag på att fråga honom. Kommer jag någonsin att bli frisk, doktorn? Ja, Rengel, du blir frisk. Oroa dig inte, svarade han. Mitt utseende var det enda jag brydde mig om just då. Nu oroade jag mig för att skadorna jag åtdragit mig framöver skulle komma att hindra mig från att vistas bland folk. I allt det där riktade jag skuld till mig själv som om jag var den skyldige. En dag kom Lotta, den första flickan jag mötte i mitt nya land. Hon överraskade mig med sitt besök. När jag uppsvullen och helt ledsen låg i sängen och tittade upp såg jag henne le mot mig. Då sade hon: Du är vacker, Seliko. En obeskrivlig glädje kom och det ryste i hela mig. Då kände jag att det fanns kärlek mellan oss människor och att jag inte var ensam. Nu tvingades jag att stanna i ett par dagar. Sjukhuset blev mitt hem. Mat och övernattning var ordnad fast på ett märkligt sätt. När en ny dag kommit och jag vaknat såg jag en del i sjukvårdspersonalen stå runt min säng. En sjuksköterska var inte långt ifrån mig. Jag räckte fram en av mina händer och frågade: Det är här. Nej, Rengel, du kommer att bli bra och inget kommer att synas framöver, svarade hon, samtidigt som hon log lätt mot mig. Bara dagarna efter att jag skrivits ut från sjukhuset fick jag ett kvällsjobb. Nu tog jag hand om städningen i en mataffär. Det nya jobbet var det rätta för mig på många sätt. När jag gick på kvällarna med min kvast i handen lokalen runt passade jag på att ta mig en matbit ur närmaste kyldisk. Jag var tvungen att stilla hungern som kom ibland. Ingen skulle upptäcka mig. Vissa gånger passade jag på att ta mig ett par cigarettpaket som jag sedan sålde för att få ihop kontanter. När jag slutade jobba gick jag och besökte en nattöppen dansrestaurang. Det var ett sätt att få nätterna att gå. Redan när jag kom in såg jag ensamma kvinnor sitta vid de olika serveringsborden. Då bjöd jag någon av dem till dans. Mitt utseende och min kroppslängd förbluffade människorna omkring så att jag aldrig tvingades förklara min ålder. En kväll när jag besökte samma plats satt en vacker ensam medelålders kvinna vid ett av serveringsborden. Även andra kvinnor satt i lokalen. Jag tog mig friheten att gå fram till den ensamma kvinnan och bjöd upp henne till en dans. Denna natt åkte vi till hennes hem. Ju längre tiden gick och natten kom bekantade vi oss med varandra allt mer. Jag fick bekräftat att hon var betydligt äldre än vad jag anade. Det var egentligen inget jag bekymrade mig över då jag endast tänkte få mig viss trygghet. Det jag ansåg vara allra viktigaste just då var uppskattningen hon visade mig. Oundvikligen, men blygsamt kastade jag blick mot henne och såg hennes ljusa hår sträcka sig nedanför hennes axlar. Denna natt och ett par nätter till stannade jag i hennes hem. Jag fann mig plötsligt ett ställe där jag kunde vara om nätterna. Ibland skrämdes jag av frågorna hon ställde till mig. Hon var snäll men nyfiken på det mesta. Hon var nyfiken på livet jag levde och hon frågade ibland hur jag haft det. Vid ett av tillfällena frågade hon ifall jag haft något jobb att gå till. Ju mer vi bekantade oss kom hon med flera frågor och många av dem blev omöjliga att besvara. Att berätta kring stödjobbet var något jag skämdes, för något riktigt jobb på dagarna hade jag inte. Till sist krånglade jag till det, men vi fortsatte att träffas, men endast när jag själv sökte upp henne. I ett par nätter hade jag ett hem och sällskapet var ordnat. En kväll innan vi båda gick och lade oss sade jag: Snälla, kan du väcka mig 5:00 så att jag går upp, för jag ska jobba. Det var min påhittade lögn för att helt enkelt imponera på henne. Några pengar eller dagsjobb att gå till hade jag inte. På morgonen när vi vaknade stod en taxi utanför, något jag själv bad henne att ringa. Av de kontakter jag haft med en del kvinnor upptäckte jag att de flesta av dem strävade efter män som har ett jobb att gå till. Redan som ung var jag införstådd med att ingen kvinna vill ha en man som inte har ett hem och riktigt jobb att gå till.
Även hon var en av de erfarna kvinnorna som strävade efter något sådant. Denna tidiga morgon när min taxi kom och stod utanför smög jag bakvägen ut. Jag ville inte bli upptäckt av taxichauffören. När jag avvek från platsen trodde jag att jag lyckats komma undan med min påhittade lögn. Denna morgon blev jag avslöjad av den kvinnan jag träffat. I och med det tog all vårt umgänge slut. Plötsligt miste jag det allra viktigaste för stunden. Kärlek som snabbt växte sig oss emellan tog ifrån mig en liten men viktig del av livet jag saknade. Även mammarollen försvann, då hon var en bra bit äldre än jag själv. De enkla känslorna jag lyckades skapa för henne tvingades jag att dränka så endast sorg blev kvar. De dränkte jag snabbt, men samvetet att jag ljugit för henne kvävdes mer sakta inom mig i plågor. Som en del kärlekssagor vi människor berörs av var det något jag ville skriva. En liten del av denna saga fortsatte ha en plats inom mig ända tills idag. Efter att dagarna med henne försvann även mitt sällskap om nätterna. Inte långt därefter märkte jag att mina nätter blev för många då jag inte lyckats att hitta en ny övernattning. Dag in och dag ut fortsatte jag att gå staden runt. På nätterna besökte jag olika hyreshus. För det mesta skedde det när människorna i staden lade sig för att sova. Ett av husen jag oftast besökte var det hus där min morbror hade sitt hem. Jag minns en natt då jag gick och lade mig för att sova i hans soprum. Rummet dit jag smög mig in i var på bottenvåningen inte långt ifrån husets entré. Helt gömd bakom en sopcontainer satte jag mig ifall någon skulle komma. Surt matavfall luktade men jag lyckades ändå somna. Plötsligt öppnades ytterdörren och morbrors fru kom in. Även hon delade ut tidningar tidiga morgnarna och just denna morgon tvingades hon slänga överskottet av dem i containern framför mig. Jag vaknade rädd av det överraskande besöket. Det enda jag hörde var en kvinnas röst tala till mig. Stackars Seliko. I ett par minuter stod hon så förstummad och förtvivlad, men skolkänslorna tvingade henne Penslona bjuda med mig upp för en kopp kaffe. Det var första gången jag besökte morbrors hem och det blev inga besök mer framöver. Idag när jag tänker på honom och tiden då han lämnade denna värld är jag övertygad om att hans själ rycker till då han ser mig stå vid hans grav ibland. Trots att han haft fru och 3 barn hade ingen i hans familj betalt gravavgiften sedan 90-talet. När jag upptäckte det gick jag själv och betalade räkningen. Men låt mig återigen fortsätta berätta. 70-talet var en tid då Växjö hade en många internationella föreningar. Det var platser som även jag besökte ibland. 30% av alla som kom var svenska män och kvinnor. På kvällarna kom även mina landsmän, de som liksom jag tvingades att fly bort ifrån ensamheten. Just då saknade jag att få träffa någon. Jag sökte trygghet och upplevde att jag just där hörde hemma. Sverige började allt mer att influeras av medelhavskultur och Balkanrestauranger växte upp. När jag gick förbi någon av restaurangerna hörde jag dragspelsmusik spelas. Det påminde mig om livet och musiken jag växte upp med. En del som kom och besökte sådana platser fick ofta reda på saker som berörde samhället och lagar som berörde oss främlingar. Just där fick man oftast hjälp. För det mesta besökte jag Adriatik, vars ägare var kroat och född i en provins som låg i dagens Bosnien. Restaurangen drevs som ett familjeföretag där hela hans familj jobbade. Gästerna omhändertogs väl och många kom. Även jag tyckte om att besöka platsen. Redan när gäster kom stod ägarens dotter Vesna utanför. Hon vinkade in alla. Vesna var vacker, trevlig och utåtriktad så det lockade många att komma in. Just då var det roligt för mig, men all min fortsatta ungdomstid och dagarna jag tvingades att ta mig igenom var ändå dystra. För det mesta gick jag bostadslös runt på dagarna och när natten kom sökte jag mig någonstans för att få sova. Det hände att jag haft tur och lyckades få en i övernattning hos någon. Jag började snatta i affärer, ett dåligt sätt att försörja mig på. I och med det upptäckte jag att mitt liv blev rikare plötsligt. När jag snattade något och sedan sålde det, köpte jag mig ett och annat och jag klädde mig vackert. Det tidigare fattiga livet förändrades snabbt och allt blev annorlunda. Nu slapp jag gå hungrig på dagarna och pengarna jag fick för det jag sålde räckte oftast till annat.
I själva verket var det inget liv jag ville leva. Jag ville inte att dag för dag tvingades gå och leva i skräck och full av rädsla. De gånger jag gick runt i affärer och snattade var jag oftast rädd för att någon skulle se mig. När ångersten kom och allt blev för jobbigt sökte jag ett jobb. Det dröjde inte länge före jag sökte ett sjukvårdsbiträdesjobb och kort efter kallades jag till en anställningsintervju. När dagen för intervjun kom gick jag och besökte sjukhuset. Oron inom mig steg då jag var ung utan att ha någon medicinsk utbildning eller erfarenhet av det jobb jag sökte. Trots det lyckades jag ändå bli anställd. Bara dagarna efter började min första arbetsdag. Den inleddes på en medicinintensivvårdsavdelning. Jag gick bredvid någon av de erfarna i personalen för att få mig en utbildning. Bara 3 dagar efter ansågs jag vara klar och fick ta hand om svårt sjuka patienter. Miljön på sjukhuset kändes annorlunda och jobbet främmande. Det jag gladde mig åt var att jag plötsligt fick umgås med jämnåriga arbetskamrater. Dagen då jag kom för att jobba bytte jag till vita sjukhuskläder med en del arbetsutrustning som ansågs vara nödvändig för arbetsuppgifterna jag tilldelades att göra. Ett stetoskop hängde jag och bar stolt runt min hals. Ibland tryckte jag ner det i en av mina bröstfickor och jag gick in och ut från olika rum. I mitt nya yrke kände jag ansvar för människor som jag dagligen tog hand om. De första dagarna fick jag sitta bredvid en erfaren i personalen och bara 3 dagar efter ansågs jag vara klar och fick ta hand om svårt sjuka patienter. Jobbet ökade mitt förlorade självförtroende, men det gjorde mig även glad att jag nu själv kunde bistå med omsorg till sjuka och svaga. Det jag gladde mig åt var att jag plötsligen fick umgås med jämnåriga arbetskamrater. För det mesta satt jag bredvid någon av sjukhussängarna och vakade över patienter. När något i patienternas hälsa förändrades fick jag fatta egna beslut eller snabbt tillkalla läkare eller en sköterska. En del av mina arbetsuppgifter var att sprittvätta patienter med hög feber. Dagligen lärde jag mig mycket och ganska snart fick jag ta hand om patienter med svåra hjärtproblem. I mitt nya yrke lärde jag mig att läsa av på monitorer placerade vid patienternas sängar. Efter ett tag fick jag även ta hand om patienter med andra sjukdomar. Ganska snart förflyttades jag till en infektionsavdelning i ett hus bredvid. På den nya avdelningen bar vi alla annorlunda gröna arbetskläder. Nu tvingades jag att vara extra uppmärksam och mera försiktig för att inte smittas av ett och annat som härjade på en sådan avdelning. De gånger jag besökte patienternas rum var jag alltid den i personalen att hjälpa mig ta på kläderna. De kläder jag haft på mig bytte jag sedan mot andra rena. Det fanns en viss smittorisk vid kontakt med allt. När tiden för lunch kom och jag gick för att luncha i vår gemensamma matsal vågade knappt någon från de andra avdelningarna att sätta sig bredvid mig. Sjukhusarbetet trivdes jag med. Jag sparade ihop en del pengar av det jag tjänade. Dagen då lönen kom gick jag och köpte mig en bil. Jag valde en sådan bara dagarna innan. Så småningom köpte jag mig min efterlängtade bil och drömmen jag alltid haft blev verklighet. Trots att Vosa och jag inte haft någon kontakt med varandra på åratal åkte jag ändå för att besöka henne. Jag åkte för att visa henne bilen, men även för att hon skulle se att jag tog mig igenom livet utan hennes hjälp. Efter att vikariatet på 2 månader gick ut och jobbet tog slut tvingades jag att hitta på annat att göra på dagarna. Någon berättade att det fanns en folkhögskola dit jag kunde söka läsa in en grundskoleutbildning. Det jag fick redan på mer var att på en sådan skola var det möjligt att bo och äta om man ville. På hösten 1972 inledde jag mitt första läsår och mina grundskolestudier på T. Sigfrids folkhögskola Kronoberg. Nu var jag beredd att skaffa mig en svensk och fullständig grundskoleutbildning. Genom att jag kom in på en sådan skola fick jag ett hem, men även möjlighet att utbilda mig. Ganska snart upptäckte jag på min skola fanns en del olika inriktningar att välja på. Jag började redan att planera vad för yrke jag skulle ha. En del elever valde att spela musik, medan andra läste annat. När jag började läsa träffade jag ungdomar med samma mål och intresse. Jag träffade även de som liksom jag tidigare misslyckats genom livet. En del elever kom från andra delar av vårt land.
De som kom längre bort ifrån fick bo inackorderade i små hus på själva skolområdet. Dagen då jag började läsa fick även jag ett eget inackorderingsrum. Bilen jag köpte tog jag med mig. Den ställde jag parkerad på vår gemensamma parkeringsplats inte långt ifrån mitt hem. Ingen på skolan visste att jag inte hade något körkort. När eleverna var på sin rast och många stod utanför skoläntre kom jag körande med bilen för att imponera på flickorna. Det nya folkskolelivet som jag inledde gav mig glädje på många sätt. Jag fick plötsligt trygghet med mat och husrum. Nu kunde jag umgås med mina skolkamrater och slippa tänka på annat. På morgonen när vi alla ätit upp frukosten besökte vi vår kyrka på skolgården. De som deltog i kyrkliga morgonmöten fick vissa poäng. Jag anmälde mig till extra pianolektioner, ett sätt att få all min lediga tid att gå. Elever som läste på musiklinjen erbjöd oss andra kvällsundervisning och många ville spela instrumen. Även jag passade på och valde att spela piano. När skollektionerna var slut och skoldagen var över besökte jag musikrummet och satte mig vid pianot för att spela. En tjej kom ofta och hon spelade. Mer och mer bekantade vi oss med varandra och hon blev till sist min pianoinstruktör. Kväll för kväll kom hon och vi träffades allt mer. När hon kom satte hon sig på pianopallen bredvid mig och vi spelade tillsammans. När hon satt nära mig hade jag svårt att hålla koncentrationen uppe, då jag ägnade delar av tiden åt att se på henne. En dag fick jag besök av Kitto, en medelålders man, lite normalbyggd, enkelt klädd och med grått hår. Han var ursprungligen från Kroatien. Trots att han levt i Sverige längre talade han dålig svenska. Volvo han kom med ställde han på parkeringen inte långt ifrån min bil. Ingen av skolelever verkade bryda sig att han kom. Det var första gången Kitto och jag träffades. När han kom undrade jag vad det var för avsikt med ett sådant besök. Ganska snart visade sig att någon berättat för honom om livet jag tidigare levt. Folk berättade att jag var god snattare. Ju mer han berättade om mig och det liv jag levde förvarnades jag av att han visste redan så mycket om mig. Redan första dagen han kom lämnade han ut mycket om sig själv. Han berättade om livet han levde efter att han skilt sig. Mest berättade han om sin smärtsamma skilsmässa och hur det var att därefter leva ensamt. Slutligen berättade han om sin dåliga ekonomi. När han berättade om sin sorg påmindes jag om det liv jag själv levt fram till nu. Till sist blev det allt för svårt att avvisa alla hans onda tankar som gång på gång ville få mig återvända till det liv jag tidigare levt. Stundtals blev jag förbannad så det ryckte i mig och jag tänkte, ingen ska få mig att återvända till allt gammalt med ett liv fullt av elände och plågor. Dag efter dag kom Koito och besökte mig. Ju mer vi bekantade oss med varandra kände jag lidandet kring de saker som drabbade honom. Även för honom inträffade en del olyckor fast mest inom hans familj. När han skilde sig gick han miste om all kontakt med sin dotter som han saknade allra mest. Efter en del besök och många sorgsna berättelser lyckades han att övertala mig att sluta på min skola. Idag efter att alla de åren har gått tänker jag att han kom just då. Var det inte bättre ifall han kom efter att jag gått klart en utbildning? Då möjligtvis skulle jag som ung hunnit att mogna något mer. Nu när han kom full av lustiga ider verkade han ändå vara starkare. För han lyckades övertala mig och få mig glömma allt gammalt. Bestämt och snabbt ändades vi om att fly våra dagar någonstans långt bort. Stundtals tänkte jag på min skola. Men mina omogna ungdomstankar ledde mig aldrig till något förnuftigt. Idag 50 år efter att jag blickat tillbaka kan jag förstå mig på livet bättre. Just då som 19-åring var jag inte mogen och kapabel till att tänka rationellt och kring alla framtida konsekvenser. Bara någon dag efter kom Kitto med bilen och stod utanför min skola. Min bil förberedde jag redan så att allt var lastat för att åka iväg. När vi båda stod med bilarna utanför skoläntren och vår resa var på gång kom jag på en tanke. Att min bil saknade ett viktigt skattemärke då jag inte betalt min bilskatt. Det var en tid då bilisterna tvingades att ha ett litet klistermärke på nummerploten klistrad bak med en viss färg. Just då skulle inget hindra mig från att köra.
Till sist och bara minuterna före avresa tog jag mig runt parkeringen smygande bland bilarna i jakt på märket jag saknade. Slutligen lyckades jag att hitta ett sådant och vi båda körde iväg.